Klara. Min bok Snöret, fågeln och jag handlar mycket om ensamhet på olika sätt. Boken handlar också om hur det är att ha en fågel som sitter i ens bröst och pickar och säger att man inte duger. Och om hur en sån fågel till slut kan flyga ut ur en och hur det förändrar saker och ting. Den handlar om att våga bli arg och om att få vara som man är, oavsett om man är vuxen eller barn. När jag skriver vet jag sällan vad jag ska skriva innan jag har skrivit det. Hur gör du? Ritar du eller skriver du först eller gör du allt samtidigt? Hej då från Ellen. Vill du ha lite kaffe? Ja, jättegärna. Jag blir nyfiken på hur boken har ändrat sig under dina olika omskrivningar.